han hade inte varit när vi presenterar tredje hitet med på banan nummer 0 från en Sjö, William Jolander, bana 1 från Helsingör i den omlängda morgonen från Helsingör, Jocke Matt, bana nummer 2 från Höganäs, Mika Persson, bana nummer 3 från Uddevalla, Kalle Svensson, 4 Järfällas Viktor Frisjö, bana nummer 5, omlängd nummer 5 från Moskva, Dominik Gunnar, bana nummer 6, omlängd nummer 6 från Helsingör, Danmark, Julius Buck, bana 7 från Ran, Rickard Berg, bana 8, omlängd nummer 8 från Anders von Gunnar, Christian Jorosson, bana nummer 9 från Laxen till Idolfäck. Då har vi en diskvalifikation att meddela. Det gäller gren 12, hit 5, bana nummer 8 för en felaktig vändning vid rygg till bröst. Alltså gren 12, hit 5, bana nummer 8, diskvalificerade felaktig vändning.